Så. Okay. Vänta. Ja, den. Och så såhär. Alltså, skilja den. Jag har ett kort, jag filmar lite istället. Ja, jag måste gå till cowboy. Du tryck mig! Oh my god! Hej cowboy! Yo! Jag är Ali! Jag är Ali! Den tränar du på ett tag. Jag gillar hatten också. Ja, hatten tar upp hela. Så vi okända spökningar som ingen vet vilka de är. Nej. Cruella de Vil. En liten Pocahontas gick förbi där. Ja. En liten häxa. En liten häxa. Ett litet mördarbi. Och så kom den läskiga flickan tillbaka där i slutet.